Hej och välkommen till träning med Senan och Sasha. Som ni märker så står inte helt Sasha Lindgren bredvid mig för att han är upptagen med en legend. Och han återkommer vi till senare. Istället vill vi tala om att det inte bara är boxare som vill träna med Sasha. Alla kampsportare vill träna med Sasha. Idag har vi med oss Ash och Padda. De är här idag för att visa er sina färdigheter. Så ska det se ut. Och nu över till en av Sveriges största kampsportsprofiler, Jörgen Krut. Jag och Sasha känner alla legender. Jörgen, har du något att säga publiken? Träna med Sasha eller träna fel? Jag glömde någon. Superior Challenge X. 3 maj. Helsingborg. Glöm inte. Tycknet. Bor!